Evert Taube skrev många visor för sommaren och kanske något för vinter också, men väldigt få visor som handlar om julen. Men det finns i alla fall en, Knalle Julsvals. Här var det gran, här var det gran, den finaste i stan till dopparedag. Ensam och står, sista som går, 100 huggde jag i år. Pengar blir det, nu ska vi se, jo 99 gav mig 303 kronor i år. Sista som går, här har kallt om ben och lår. Min lilla gran, så grön och fin, du luktar gott som terpentin. Vill ingen ha dig, för får jag ta dig, som rövat bort dig ur skogen din. Min lilla gran, så smal och ful, kom ta en vals med Knalle Jul. Här har du knallen med glada trallen, och han har penningar och häst i skjul. Kyla är svår, vintern i år, han kommer latt till jul så vitt jag förstår. Här var det gran, sista i stan, dagen före doppardagen. Hattan blir kall, bra i så fall, jag nära står i Pelle Janschers stall. Hästen må gott och hö har hon fått, jag drar dit en extra lott. Snart körla vi hem till Sofie, här blev det längre än det brukar att bli. Jag har fått nog, slutar mitt knog, hinner inte gå på krog. Nu tror Sofie, sitter han i mjuka soffan och serverader blir av servitris. Men som surpris kör jag nykter hem precis. Min lilla fru, du är så söt, nu är det jul, du kokar gröt. Du höll på knallen, den glada trallen, när alla trodde han var ett nöt. Min lilla fru, jag kommer snart, nu kör vi hem, jag vill ha mat. Och här är krana om du vill hana, och här 300 kronor som jag spar.